Hej allihopa! Idag tänkte jag börja med något nytt på min kanal och det är Project Pan. Det är väldigt, väldigt, väldigt många som gör denna just nu. Och jag själv är väldigt motiverad till att göra de här videorna för att jag börjar med mitt smink. Och jag är ganska dålig på att använda det egentligen generellt sett. Grejen är att Project Pan innebär att man ska välja x antal produkter som man egentligen vill göra slut på. Jag har väldigt mycket smink. Kanske inte mega mycket jämfört med andra stora youtubers, men det är för att jag inte har råd med det liksom. Men det är sminket jag har, jag hinner liksom inte göra åt det. Så jag fattar inte varför folk ska ha mer, men jag gillar att shoppa. Alltså jag får ju definitivt mer om jag ska fortsätta shoppa om jag inte hinner åt det. Så jag tänkte att jag har lite shoppingförbud för mig själv nu, utan jag måste göra slut på en eller två produkter innan jag får köpa något nytt, har jag sagt till mig själv. Dock har jag en läppprodukt på väg hem som jag ska se om det är någonting jag har. I så fall kommer jag köpa fler, det är väl typ den där. Men det visar jag när man har. Så jag tänkte att vi börjar egentligen med jag har min Project Pan. Och jag har inte valt så här grejer som jag verkligen inte tycker om. För om jag inte tycker om grejerna, då slänger jag dem. Jag vet att det är väldigt många som är sådär, jag hatar den här produkten. Den är dålig för mig, typ ett läppbalsam. Bara jag hatar läppbalsam för att det är dåligt för mina läppar. Hejå. Men då, om jag hade varit den personen hade inte jag använt den grejen, då hade jag ju slängt den liksom. Men jag använder det jag har som jag vill göra slut på för att jag vill fortsätta liksom, på nästa produkter. Ja, så vi kör igång helt enkelt. Jag har lagt allting i en gammal glossyboxlåda. Första är en, vad är det för något? En kroppslotion från Åhléns. Och det är i fläder. Den luktar jättegott. Men grejen är att den här börjar snart bli för gammal. Och jag känner att jag måste göra slut på den här för jag har så mycket body lotion och sånt. Det här är en väldigt, väldigt lätt body lotion så att den här kommer definitivt ta slut väldigt, väldigt snabbt. Men jag har den vid mitt skrivbord och jobbar på det ganska mycket. Men jag ska markera exakt vad jag har någonstans på alla produkter så får jag göra en liten redovisning för er senare, typ av en månad. Får vi se hur det har gått för mig, men den vill jag göra slut på. Sen så har vi ett body butter från The Body Shop och det är i mango, tror jag det. Det borde vara mango och jag älskar den här, jag har en stor förpackning också. Men den här är väldigt, väldigt, väldigt liten och ja, den borde jag kunna återsätta på två gånger eller någonting om man ska upp kroppen. Jag har haft den som en hand lotion ibland i väskan och sånt, men ja, som sagt, jag har ganska mycket sådana grejer så jag känner att jag behöver göra slut på den också. Sen har jag sista bodybuttet och detta är i coconut och denna kommer jag nog använda ganska mycket på benen. Den här är från The Body Shop also, men det är att den här är nog jättegammal. Och min sambo gillar inte kokosnöt, tyvärr, för jag älskar kokosnöt ofta, men jag känner att jag behöver inte lukta kokosnöt då. Jag vet inte varför, men jag vet inte varför jag sa det, för att jag skiter i om han inte tycker om kokosnöt, för jag tycker om kokosnöt. Men jag känner att den här börjar bli alldeles, alldeles gammal, plus att det är inte så mega, mega, mega mycket kvar i den, så att den här borde jag också kunna göra åt. Det jag tycker är tråkigt med body butter från mig, eller från body shop är att de är så dryga, de går liksom aldrig riktigt in i huden. Det tar så himla lång tid och den tiden har liksom inte jag. Så det är därför jag har varit dålig på att använda de här. Plus att jag lat på att smörja in mig. Men yes, dessa tre produkter inom smörjmedel. Lät ju jättekonstigt. Inom body lotion och sånt ska jag försöka ta slut. Vidare till sminket. Jag har denna Elf Makeup Mist en set. Och det är väldigt, väldigt lite kvar denna. Så att det räcker typ 2, 3, 4 max gånger till. Sen så kanske det är slut. Nej. Ja, säg max 10 gånger sen är detta slut. Vilket är lite tråkigt för jag tycker om det, men det är också efter ett tag så att jag borde göra slut på det och köpa en ny sofa. Sen så har vi ett blush ifrån Elf as well och det vet jag inte vad det heter, men jag har ju något, alltså det här blir lite, alltså något pannan på det där. Jag når pannan. Det är så tråkigt. Men når pannan, varför når man pannan? Jag vet ju Project Pan, men jag vet inte riktigt, pan är ju botten för mig. Eller alltså, det vet jag inte om det är egentligen, men om det är så. Men jag tänker, jag har nått botten på denna produkt i alla fall. Jag tänker inte säga pannan, det kommer jag säkert göra någon gång för att alla andra gör det. Men jag vill göra slut på denna för att jag har så mycket råskär. Och det här var ett av mina favoritråsk, obviously, för annars hade jag aldrig nått botten på denna. Men jag kommer knappt ihåg att jag använt det. Men jag har på mig det idag och jag tycker om det väldigt, väldigt mycket faktiskt. När jag väl inser när jag bara använder det. Men det funkar nu när jag är lite brun så därför vill jag göra slut på denna. Sen har jag ett puder som heter Velvet Tan från Isadora. Som är Perfect Loose Powder som är jättegammalt och detta måste jag få slut på. Jag tänker att jag ska försöka göra så gott jag kan nu när jag är lite solbrun och brun. Att använda detta för det är ju sagt ett brunt puder för mitt ansikte.
Så den kommer jag använda över hela facet nu ganska mycket, typ varje dag. För att få slut på det på något sätt. Plus att det är kul att vara lite extra brun om man kan det. Så ja, tanken är liksom då att detta ska ta slut. Och att jag inte behöver ha detta mer. För att det är ju sagt, börjar bli lite för gammalt också. Väldigt mycket det börjar bli liksom för gammalt. Och därför jag har det här i. Plus att när jag så här börjar bli blek för detta så kommer jag inte spara det till sommaren, tror jag inte. Kan inte riktigt säga att 100 på den. Men jag tycker om pudret så jag får se. Sen har jag en primer ifrån Lumene. Och Lumene. Ja, whatever. Jag tycker inte faktiskt. Den här primer tycker jag inte. Det här är nog den enda jag inte tycker om. Men grejen att den funkar gör det ju. Men det är bara att jag tycker att den är för torr. Och den är väldigt, väldigt dryg. Och det är väldigt, väldigt mycket i den. Jag känner att den här måste jag göra slut på någon gång. För att jag har så mycket andra primer som jag vill. Eller som jag kan använda. Och jag sa ju innan att jag inte kommer ha grejer som jag inte tycker om. Men den här funkar ju, den gör ju det. Så att jag ska prova här lite till. Och om inte den funkar så kommer jag nog ge bort den till min mamma. För hon det kanske funkar på henne. Jag kan inte säga att jag inte ska ge ett försök. Nu tappar jag den. Men det är för att jag har provat den 4 gånger typ. Och man måste nog göra lite mer gånger än att bara prova den 4 gånger. Så att yes. Sen har jag min eyebrow pen från H&M. Som alla andra har. Jag har sagt att jag ska sluta på mina brunprodukter för att jag vill köpa Anastasias brunprodukter. Men jag har ganska mycket produkter kvar så det kommer ta ett tag innan jag köper det. Sen har jag en Ash Brown, heter det inte alls det. Sen har jag Wet n Wilds palett, eyebrow palett. Och den är min favorit och jag har som sagt inte så jättemycket kvar. Ni ser ju den i mitten, där den som jag använder. Men jag har ett till sånt här, självklart, för jag köpte till. Jag tycker om det så himla himla mycket, men jag tänker att när det här är slut så börjar vi nästa, sen får vi se vad som händer med Anastasias produkter. För jag vill ha den här Deep Brow Pomade-saken. Sen har vi en till primer, fast den här är för ansiktet. Det är Monu Illuminating Primer i SPS 15. Och jag tycker, oj, jag tyckte om den här i början, men sen tyckte jag att jag blev lite torr av denna. Men det var ett tag sedan, så att jag ska prova den igen. Och det är en liten flaska, så att den här borde jag göra slut på. Ganska bra tag, eller ganska snabbt. Jag är typ, jag vet inte var jag är någonstans. Jag har sagt att jag ska mäta ut allting så får ni se nästa video. Liksom vad processen har blivit. Sen har jag Isadora Snow Glow Powder. Och det är en highlighter som jag köpte förra julen. På mellandagsrean. Jag tycker inte jättemycket om den här highlightern. För jag tycker inte den gör så mycket. Men jag har använt den, för jag började min produkt här förra veckan. Nämligen för att jag spela in denna video, men så självklart var jag i fokus. Jag hoppas att jag är någorlunda i fokus nu. Och jag har använt den här faktiskt hela veckan. Och jag börjar tycka om den nu. Självklart. Så att ja, den gör ett helt okej sken. Jag vet inte, jag får se. Jag ska köra stenor på den i alla fall. För jag har också väldigt många highlighters som jag också vill bli av med. Sen har jag 2 mascaror. Och de börjar ta slut. Min favorit, Max Factor 2000 Calvis Dramatic Volume. Min favorit. Alltid köper alltid om denna. Så att den här, när den här tar slut kommer jag köpa nu. Alltid har i lådan för att den funkar jämt för mig. Faktiskt. Så den kommer jag nog köpa om där direkt. Men jag har ganska mycket andra mascaror som jag vill börja på. Men jag öppnar inga mascaror för den. Jag har gjort slut på någon annan. För att annars blir jag för gamla. Sen har jag denna från Lumene. Och det är extra volume mascara. En svart sådan. Denna tycker jag inte gör så jättemycket. Nu har den börjat torka dock. Det är ju bra för att då blir det lite bättre för mina ögonfransar tycker jag. Alltså torra mascara tycker jag är lättare än nya mascara. Så helst vill man ju öppna dem lite när de hinner torka. Men den här försöker jag, det här är min jobbmascara när jag inte riktigt orkar bry mig. När jag bara vill ha någonting så att mina ögonfransar ser lite svartare ut. För att den här gör inte så mycket längd eller volym. Eller fyllighet överhuvudtaget. Så att ja. Men den vill jag göra slut i alla fall. Sen har vi en Cover All Mix från Makeup Store som nog kommer vara min sista produkt också. Och jag har ganska mycket kvar på den, men den har också börjat bli ganska gammal snart. Jag har haft den väldigt länge, så jag känner att det är dags för mig att göra slut på denna. Jag använder just nu den beige mest till typ highlight och sådana grejer, men ja, vi får använda de andra med. Jag känner helt enkelt så att det blir någonting av det. Yes, det där var då min product pan. Jag har också en Nivea läpp, tjurfräs, vad heter det? Raspberry någonting, det är en vanlig litet läppbalsam med det. Och det har jag på mitt jobb för att jag började rosa på Depender förra veckan. Så att jag har det markerat var jag var någonstans. Men den kommer vi se nästa video. För den använder jag hela tiden nu. För att jag vill börja använda lite olika läppbalsamer. Så det var min på Depender. Hoppas ni är lika excited som jag är inför den här processen.
Glöm inte att följa mig på Instagram och min blogg. Allt står länkat i beskrivningen. Och så får ni ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video. Ciao!